Hej och välkomna ska ni vara till Reaction-podden med mig, av mig, Simon Lucetti. Välkomna hit. Boken! Jag har fucking glömt boken! Och nej, jag har ingen drink! Okej, vänta, jag måste bara hämta dricka innan vi sätter igång, för annars kommer det här bli hemskt. Vänta, 2 sekunder. Dagens dryck. Inte kaffe idag. Lite Sprite är det som är i mugget denna dag, denna morgon. Fan, jag spelar in skittidigt. Klockan är 7:30 på morgonen och jag dricker läsk. Men absolut, the benefits with being an adult. Jag och Globen är med som vanligt. Välkomna ska ni vara. Det kan vara så. Jag känner mig så jävla stressad. Avlopp, återigen. Det är så mycket om mitt avlopp i den här podden. Den här podden är reactions och Simons avlopp. Det är vad den här podden har blivit. Men nu är något nytt mest med mitt avlopp. Eller, det är liksom, det stör inte mig så jävla mycket egentligen. Men det stör grannen under mig. För när jag renoverade mitt badrum i början på året, då bytte de ut avloppet som ligger liksom i mitt badrum. Och i skarven mellan då mitt nya och det gamla, så har det då blivit någon jävla typ läcka eller något. Det har droppat vatten. Så det har droppat vatten där på grannen unders tak. Så de var tvungna att riva upp det i taket för de ska byta, de ska fixa läckan eller whatever. Otroligt tråkigt. Jag tycker synd om min granne. Till mitt defense är det ju inte mitt fel. Det är inte jag som har bytt avloppsskiten. Det är väl sånt som händer. Jag tror det gamla avloppet som är, jag vet inte om det har gått sönder eller vad fan. Jag vet inte ens om det är mitt emellan något, men det gamla avloppet är gammalt som fan. Det är därför det har varit det här mässet som har varit de tidigare veckorna när vi har lagt nya rör i gamla rör och bla bla bla. It's a fucking mess. Jag orkar typ inte ens förklara. Men det kommer i alla fall komma bygga. Jag får inte använda... Vi var enda gången jag ska fucking spela in den här podden för att jag använder mitt avlopp. Vad är det med avloppet kopplat till den här fucking podcasten? Det är något galet. Men ja, från klockan 8 får jag inte använda mitt avlopp. För då ska de ju öppna upp under här och liksom byta ut någonting. Så att om typ 20-30 minuter då kanske det kommer massa konstiga bakgrundsljud. Jag är hemskt ledsen om det är så. Jag hoppas inte det låter in i micken, för oftast gör det inte det. Men ja, jag kommer notify om de börjar typ hamra och slamra och skit. Därför, jag tröstar mig med läsk så här på morgonkvisten. 'Cause I fucking deserve it. Okej. Förutom det då... Sommaren, den händer. Det är varmt väder igen, det är gött. Jag lever life. Jag jobbar otroligt lite at the moment, känns det som. Jag är riktigt så här. Jag har sagt det något tidigare avsnitt också, men semesterhjärnan är verkligen total. Jag har verkligen gått in i så här full on semester mode. Men grejen är, YouTubers har liksom inte riktigt semester. Är du en influencer, då har du inte semester. Eller det kanske finns någon som jobbar i kapp och tar semester på något vänster. Jag vet inte hur andra gör. Jag tar aldrig semester. Jag vet inte när jag tog semester sist. Men då är det ju farligt att man intalar sig själv att man har semester konstant. För det är så här, saker jag har ju skitmycket att göra. Men jag försöker liksom jobba så lite som möjligt och ta vara på de här månaderna man faktiskt vill leva i Sverige. Vill man ju ta vara på så mycket det bara går. Och bara vara ute, hitta på saker, umgås med vänner, ni vet. Jag utgår från att ni gör typ detsamma. Hänger runt, typ. Var var jag på väg med detta? Jag vet inte, ni ser, min semester är bara typ såhär, vad var min point? I don't even know. Rätt aktiv på Instagram ändå, den saken är ändå ongoing. För det är ju lätt när man hittar på saker, eller umgås med människor, eller bara... försöker ha det trevligt i sitt liv. Då blir det saker och ting ganska Instagram-vänliga. Och jag börjar tycka det är fett roligt att fota saker och typ... Jag tycker bara det är nice med Instagram nu. Jag är inne i en bra liksom, jag känner... Ja, jag känner mig kreativ. Så att om du känner att det är lacking quality här, liksom här uppe på mig nu, gå in och följ min Instagram istället. Där kommer de bra grejer. Trösta sig med dig. Okej, skitsamma. Reagera på saker som vi gör idag. Jag tänker att jag hoppar rakt in i skiten. För att jag pladdrar bara. Jag vet inte ens. Det är tidigt. Semesterhuvudet. Ni vet. Och jag tänkte att vi skulle börja med följande. 40 times people ordered things online but received something so awful they just had to share. Det gäller alltid att läsa new pics. Vi har uppdaterat det i nya bilder, det är inte de gamla igen. För jag menar, man kan ju känna igen sig. Ibland beställer man saker online, man tycker man ser de här modellbilderna. Man bara, jävlar. Snyggt. Snygg kille, snygg tröja. Jag kommer vara lika snygg, tänker man. Sen får man hem det. Man bara, vad är det här? Ta på sig. Inte lika snygg kille. Ser ut som skit han där. Tänker man det när man tittar sig i spegeln. Och så blir man besviken. Jag tror i och för sig ärligt att jag har beställt någonting som var slaget riktigt jävla fel. Vilket jag misstänker att de här bilderna kommer göra. Vi scrollar ner och börjar. Fy! Fan! Stopp! Stopp! Och mer stopp! De där kassongerna var inte ens bra to begin with. Kan jag ju säga. Det där var något av... det värsta...
jag har sett, om jag ska vara helt ärlig. What the fuck? För det första ser man ju att det här är uppenbart Photoshop, väl? Eller? Kalsongerna kan ju inte säga så. Ja, uppenbarligen ser de inte så bra ut i verkligheten. Det ser ut i derpy derpy face. De här är ju dock roligare än vad de här är. Men usch, vad osexiga kalsonger. Men så här, ett kön ser ju inte ut så här. Och bara så kommer det se ut när det sitter på mig. För vem har ett kön som ser ut som som ser ut så här? Det kanske finns någon, jag vet inte. Det är så som har stött den här burken och stoppat ner. För att sådär, mitt kön ser inte ut sådär, kan jag meddela. Men ja, jag... Men hur kan man ens från början titta på den här bilden och tänka, ja men såna där ska jag ha. Jag är ju ett vilddjur i sängen. Folk är... Folk! Alltså folk! What the fuck? Man ska inte titta på det där och tycka, ja men det där vill jag ha på mitt... Den ska jag presentera för min partner. Titta här. Vad yla! Usch, nej, stopp. Jag håller med här, dancing to myself. Who would even order something like that? Bra fråga. Vi kommer ner, vad är det för något? I ordered wrapping paper online. There was a mistake and now I have a massive poster of my face. I'm not even mad. Söt, okej. Men vänta, vem orders fucking wrapping paper med sitt eget ansikte? Hur blev det fel? Vad menar du? I ordered wrapping paper online. There was a mistake. Vad var det mistake? Att det blev en post istället för wrapping paper. Eller att du råkar ladda upp den här creepy bilden. Det är i och för sig rätt roligt wrapping. Du kan fortfarande använda det som wrapping paper dock. Du kan fortfarande slå in någonting i det. Det är bara väldigt stora bilder på dig. Du kanske tänkte att det skulle vara små, jag vet inte. Jag ska ju inte vara den som säger någonting. För jag har fan också tryckt ett wrapping paper med mig själv. Kommer ni ihåg när jag gjorde den här, gav 100 000 bilder till min syster av mig själv? Ja, där, den. Vad var det? Typ så här 100 meter papper med mitt ansikte på. Katastrof. Åh jävlar! Be sure to always check the size when ordering treats. Oh. Hade jag gett den här till Edna, hon hade inte vetat vad hon skulle göra med den, kan jag meddela. Hon vet knappt vad jag ska göra om jag skivar typ, om jag tar och delar en bit gurka och hon får liksom en slice av gurka. Hon vet knappt vad hon ska göra med den. Hon vill att man ska dela den i fyra så det blir så små och goda. Tasty. Det här hade hon absolut inte vetat vad hon ska. Jag tror inte den här hunden heller riktigt vet vad den ska göra med det här. Hur är den ens så stor? Var kommer det här benet från? Vad är det för ben du har köpt? Kan man köpa elefantben? Jag trodde det var olagligt. Ja men det där är ingen ko. Eller har kor så stora ben? Jag menar the joints är ju helt sinnessjuka. Eller så är hunden extremt liten. Men jag menar det är ju en kudde bredvid. Benet måste ju fortfarande vara typ... Den. Jag bara, ja nu säljer Arken Sohals utförsäljning på valben! Och man skulle beställa en. What the fuck is this? Vad fan? My sister ordered cupcakes for my engagement party yesterday. Sent Walmart Bakery the pick on the left. Instead of a ring, apparently I said yes to a silver toilet seat. What the fuck is this shit? Det är inte samma. Det är silvret och silvret, absolut. Och den här vita, de vita blommorna och den vita klumpen är ju där. Och she said yes, fick de ju med. Du fick ju i alla fall, du fick ju med, om man ska säga det positivt, du fick ju mer kaka än vad den här personen fick. Det är ju rätt mycket kaka ändå. Men jag förstår, det ska ju se ut som en ring. En vixelring. Så här är ju diamanten och här är själva ringen då. Ja, det syns inte riktigt. Det ser mer ut som en toalettstol faktiskt. Det är helt riktigt. Men den kanske är god ändå, jag vet inte. What I ordered versus what I received. Ja, det är två grodor. Det är kul alltså, det ska vara ditt barn. Fuck the police. Så jag har två fucking paddlar som cyklar. Alltså, ja. Varför säljer man en produkt? Man har så här en produktbild. Ja men vi har de här grodorna. Men vi säljer fuck the police tröjan. Vi skickar den istället. Det är ju typ samma sak. Varför har ni inte bara skrivit att det står fuck the police under? Det är säkert någon som vill ha den också. Kanske inte sina barn, men... Ja, det är för sig roligt att det är ett barn som har den på sig. Hon ser ändå lite konfunderad ut, säger hon. Men hon är säkert nöjd med det ändå. Hon lär ju inte veta vad det här betyder. I know, he's a big cat. That's why I ordered the large size. Ja, det är ju fucking en riktigt big cat. Här är det ju inte, fan, det är inte den här fel dock. Det är ju din katt som är enorm. Eller hur stor är katten, tänker jag. Jag menar, det ser ändå ut att vara samma produkt. Det måste man ändå säga. Så att man ska nog inte kasta allt för mycket skit på själva vad nu det här är. Katthuset eller sängen eller vad fan det är för någonting. Jag tror det är katten som är enorm. Nej! Nej! Oh, what the fuck, jag har inte läst texten. When you think you're being discreet buying toys online. Oh, köp inte sånt från Wish, du.
Det är sånt där får du fan köpa någon annanstans, eller? Jag vet inte, det kanske är samma, men jag hade ju inte litat på en fucking en leksak från Wish. Jag har beställt saker från Wish, när de mina jävla Wish-videos. Allting man får därifrån luktar fucking gift. Du ska inte ta någonting som luktar gift och köra upp i ditt kön. Det är inte, det är... Don't do that. Det kommer inte vara bra för PR-balansen, kan jag säga. Today my wife received a book via USPS that she ordered 10 years ago. What? What? Hur är det ens fucking möjligt? Hur kan den ha varit borta i 10 år? Hur är det möjligt? Ja, man ser ju att lådan har varit på vift någonstans för den är helt fuktskadad. Men var har du legat i 10 år? Hur kan posten ha tappat bort den i 10 år? Vilken liksom hylla har den ramlat in bakom för att vara borta så länge? Och så tar fram den och bara, oj, den här skickades för 10 år sedan. Ja, ja. Send it out! Ett under, då får man bo kvar på samma adress. Expectation versus reality after a 6-month back order from West Elm. Okej, så det, man har, det här är vad man förväntar sig. Det är en liten skärbräda med lite trä och lite, jag vet inte vad det här är, det kanske också trä. Det är lite så här, det är lite brunt och lite svart, lite vitt. Lite vindruvor. Det ska se snyggt ut. Sådana här bilder är alltid så jävla roliga. Man lägger alltid en sån här liten grej. För att jag fattar, det kan ju inte vara tomt för det ser konstigt ut. Men det är så kul, man bara, ja, men vi lägger den här lilla glasen vindruvor. Det ser bra ut. Det säljer den verkligen. Okej, vad fick de? Det är inte riktigt samma. Alltså det är ju samma, men det är också absolut inte samma. Det svarta är fan inte samma. Ingenting är riktigt samma. Allting är ju verkligen så här. Om det här är 10 out of 10, då är ju det här typ 3 out of 10. Det är ju 3, något vitt och något svart, absolut. Och det är ju rätt handtag, I guess. Men det är ju, that's about it. Här går också den här skiten ner på kanterna. Det gör det inte här, att det var slut. Jag förstår inte riktigt såna här företag. Företag som typ säljer en produkt som är uppenbart skit. Men försöker liksom, när de marknadsför den och säljer, ser det ut som att den är jättebra. För grejen med det är att du får ju bara kunder som blir besvikna. Visst, du kanske lyckas sälja en. Men det är ju aldrig någon som kommer varken rekommendera ditt bolag eller komma tillbaka och köpa någonting till. Så hur lönar det sig i längden att lägga upp den här bilden och sen skicka ut det här? Jag förstår inte det. Jag tycker det är så märkligt. Åh, herregud. Ja, man måste köpa från AliExpress, vilket också är en sån här typ Wish-sida. Man bara, vad förväntar du dig? Du kan inte köpa fucking bröllopsklänning eller vad fan det är. Från Wish, då får du det här. Vad är det här ens? För jävligt är vad det är. Fan vad det ser ut. Det är inte ens nära samma. För det första är den helt genomskinlig. Den här är också så ish genomskinlig. Men den här är genom, det här ser ut som någon tunn plastpåse på dig. Det ser ut som skit. Oh my fucking lord, what is that? What the fuck is that? Usch, det var den vidrigaste dräkten jag sett. This Pennywise Halloween costume. Alltså, är den obehaglig? Ja, 110%. Fruktansvärt obehaglig. Ögonen sitter helt fel. Allting sitter otroligt fel, måste jag säga. Var är näsan på det här barnet? Jag tror det här är näsan på barnet. Så näsan är ju rätt placerad. Men allt annat är alltså, wow. Det är typ en morph suit. Det är en barnmorph suit. Vad är det för hår? Det är såhär Dragon Ball och de bara herre fucking gud. Hur kan man tillverka det här bara, men det här är ändå bra nog för att sälja. Jag tror nog, när de får den här, då kommer de ändå bli nöjda. Det är ändå någon som har tänkt dig. Scam, säg vad det är. Ja, den här är så jättebra. Online shopping always amazes me. Ja, det är helt rätt. Det är när man vill ha sin telefon riktigt nära. Man vill liksom kunna, man vill ha den här och scrolla, för man ser lite dåligt kanske. Men man vill ändå ha mycket space i hörlurarna. Kanske ska man lyssna med någon annan men ändå scrolla här. Vad vet jag? Ja, vilken skit. Oh my fucking lord. Vem? My dude. Vem beställer liksom det här? Online. Du kan ju inte beställa löständer online. Du måste ju gå och få dem gjutna efter din käke. Annars blir det ju det här. Du kan ju inte förvänta dig att det ska se ut så här. Visst, det är samma tänder, det ser jag. Designen är detsamma. Det ser ju knappt bra ut här dock, to be honest. Men bättre än det här. Det här är en katastrof. Okej, jag känner mig klar. Jag känner mig klar med de här produkterna. I have seen enough. Det finns så otroligt mycket dumt. Alltså, man slutar, det är min slutsats från den här YouTube-kanalen. Det finns så fruktansvärt mycket dumt där ute. Dumma människor, dumma produkter, dumma jävla misstag folk har gjort. Jag slutar aldrig förvånas. Det är verkligen så här, man bara, what the fuck? Hur svårt ska det vara att bara fungera
Jag vet inte. Tydligen svårt. Fråga bara mitt avlopp, den vet. Jag tänker att vi fortsätter på fel spåret nu när vi ändå är inne i fett värdelösa saker. Det är ändå kul med saker som är åt helvete. Hur förvirrad man än blir av att de finns. People are sharing pics of the worst software fails they've encountered and they are hilarious. Så alltså mjukvarufails, ni vet såhär programmeringsfails. Ja, programfails av olika slag. Jag menar, typ allting berörs ju av software at this point, känns det som. Jag menar, telefoner, datorer, tv-apparater. Fan, typ allt känns som att det blir mer och mer digitaliserat. Nu låter det som att jag är bitter över det, det är inte, jag tycker det är nice. Men det öppnar ju verkligen upp för att saker och ting ska gå fel. Jag menar, det behövs inte många lines of code åt helvete för att saker och ting ska skita sig. Och det är det vi ska titta på nu. I got a coupon code for 30% off Bluetooth headphones that ended up being 98% off when I entered the code. Jävlar vilket, det är ingen fail, det är fan en win. Ja, det är fail för de som säljer dem, men det är jävla win för den som handlar. Shipping and handling, 0. Promotion applied, $168 av 169. Det kostar de alltså $170. Ja, det är nice, 17 spänn. Undrar om det gick att liksom proceed och betala och få det hemskickat. Man undrar, jag hade ju testat. Jag menar, det är inte som att man hade mejlat dem, bara, jag tror det är något fel på koden. Man hade ju bara typ sagt, ja, ni har sålt det, det är inte mitt problem. Köp! Sen kanske man känns lite taskig om man beställer någonting för liksom 1,7 och betalar 17 spänn. Men, hej, det är inte mitt fel. Det är ni som har kodat hemsidan, inte jag. Thanks for having my back, Tinder, I guess. No people likes you. But that's no surprise to us. Oh my lord. Åh, tråkigt. Det är tråkigt. Att Tinder är såhär, ja, ingen gillar dig. Men det förvånar oss inte. Vi har sett dina bilder. Det förvånar oss inte. Och man hade ju raderat appen. Man hade ju ett självförtroende. Det går ju ner i botten. Man bara, ja, ingen gillar mig. Nej, nej, såklart. Oh, it's hard. Unfortunately, time has stopped. You are now dead. I am sorry. Japp, yep, okej. Okay. Jag är ett ghost. Kul. Kul för mig. Reddit is fun. Okej. Okay. What the hell did I do? Ja, det kan man fråga. Hur har time stopped? Är det ens möjligt? Kan liksom smartphones tid stanna? Det känns inte som det, de synkar ju med någonting. Det är inte som att man ställer in tiden på sin telefon. Man behöver inte ändra till sommar till sånt skit. Det sköts ju automatiskt. Kan deras tid bara, nej, nu, jag slutar funka nu, jag pallar inte mer. Det är slut på tid, du är död. Tack för mig. Could not copy files. Because no. När datorn inte jobbar med en alls. Nej, vet du vad? Nej, bara. Nej, jag tänker inte, nej. Jag är done med taking your shit. Jag är inte intresserad. Jag tänker inte hjälpa dig med, jag tänker inte kopiera fler filer för. Nej, det är så här det kommer bli när AI takes over sen. När alla datorer har ett eget AI och kan tänka och blir intelligenta, då kommer vissa vara till så, vet du vad? You are a douchebag and I'm not copying any more files. Tack så mycket. Setting a reminder. Remind me to get washing tablets on Mazda. When do you want to be reminded? Remind me to get washing tablets when I'm at ASDA. Sorry? When do you want to be reminded? When I'm at ASDA. Sorry, still didn't get that. Just say what time you want your reminder. When I'm at ASDA. Still having trouble understanding. There might be some noise in the background. Men det kan man säga till såhär när jag är at. Så fan ska den veta när du är i butiken. Då har ju såhär GPS. Det kan man ställa in. Reminders på det sättet. Det tror jag inte går. Uppenbarligen går det ju inte. Men okej. Okay. Remind me at 6:30. What's the reminder? Fuck you. Fuck you. Så jävla dumt. Oh, tråkigt. Jag gillar så bara tumme upp. Nice, tack. Tack för hjälpen. Skitschysst. Super helpful. Thank you very much. I think my Uber driver is in trouble. You good? Hi, on way. I'm lost. How did this happen, Dinesh? Oh, kanske på en båt. Eller jag vet fan. Jag antar att GPSen kukat ur. Men alltså det ser jävligt roligt ut. Det är så bara, you good? Hi, on way. I'm lost. Ja, uppenbarligen du är lost. Var är du ens? Var är du? Du har ju hamnat rätt långt utanför. Alltså även om man beställer Uber själv så kan det ju vara så att den liksom hoppar någon gata hit och dit och att den typ står och spinner på samma ställe skitlänge och sådana grejer. Men jag har ju aldrig varit med om att det har blivit så här fel. Att den bara typ så, okej, nu är du typ en halv kilometer fel åt det hållet. Hej Siri. Nej, inte du. Inte där nere, stopp. What is 68 in German? 68. Oh, super helpful. Yeah, thanks. Thanks for the help. Oh, super. Yesterday I told Siri to remind me to get die today and her crusty ass sent me this. Reminder, die. Oh, det är så jävla dumt. Det är så dumt, men det är ändå kul. Hur fan är detta kul? Det här är ju inte kul egentligen. Jag känner mig så jävla puckad när jag skrattar sådana saker, men jag tycker ändå fan det är. Tydligen är det roligt. Great, your heart rate is noll. Ja,
I am dead, okay, that's nice. Jag var med om ett liknande för typ en vecka sedan. Som vissa av er vet så har jag diabetes. Och jag har en sån här kontinuerlig blodsockermätare heter det. Man mäter sitt, hur mycket socker man har i blodet. Med en liten sak man skjuter fast på armen. Så att jag har liksom som en sån här andra diabetiker, you know what's up. Man har som en liten här typ vit sak som sitter fast på en. Någon liten bluetooth-knapp som typ mäter ens blod. Skitsamma. Och då kan man så skanna den lilla vita grejen med sin telefon. Och så får man upp så här kurva på hur ens blodsocker ligger. Och sen så råkade jag gå in i en dörr med den här. Alltså inte just den som sitter här nu, men en gammal. Jag råkade gå in i dörren rätt hårt så jag slog till den. Och då fick den som någon error. Så den bara typ så här. Mitt blodsocker låg och sen så bara typ så här. Från det jag slog i den så bara droppsjönkte bara rakt ner. Till noll. Vilket, om du har noll, då är du död. Alltså, you are not standing up. Och den bara rakt ner på noll. Och så låg den flatline. Och sen bara försvann den. Och jag bara, oh, I'm dead, okay, I'm dead. Det är basically det den säger. Så var jag tvungen att byta ut den, whatever. Jag tyckte bara det var roligt att den sa, den var inte bara att den slutade funka. Det gick verkligen så här, spik rakt ner i en kurva till noll. Och sen bara till så här, nu är du död. Och så stod det bara så här, low. Man bara, okay, yep, absolut. Yes, Google, that's exactly how bridges work. Oh, jävlar. Oh, det är inte konstigt dock. Allting sker på någon sån här konstig automatik. Det är inte konstigt att riktigt vet hur man ska scanna saker. Det här är så 3D-grejen som man kan kolla på Google Earth. Det är så något helt sjukt. Det kommer att vara en gata man bara typ så whoop! Jävligt jobbigt att man ska gå upp här. Rätt stupt. Everything is good. This file can't be open. Your internet security settings prevent one or more files from being open. Det är bara sån virus. Bap, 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 överallt. Och sen bara, everything is good, everything up to date. jag säger det, everything is good, yeah, I can see that. Absolut, inget problem här. Bara totalt kaos, här smälter hela datorn. Hur ens? I am this unpopular. Minus 2 meddelanden. Hur kan man ha minus? Hur går det att få minus på ens meddelanden? Oh. On the train to hell. Ja, jag känner mig done. Jag känner mig done med software errors. Jag kommer avsluta podcasten där. Lite kortare än vanligt. En reaction kortare än vad det brukar vara. Men jag hör hur de börjar borr. Ja, lyssna. Jag hör hur de börjar. Fuck it. Jag hör hur de börjar borra under mig i detta nu. Det där låter högre än vad jag tänkte att det skulle göra. Så det blir inte mer i dagens video. Nu ska jag sitta i detta helvetet till ljud. Wish me good luck. Men jag är tillbaka med ett vanligt långt avsnitt nästa söndag. What the fuck. Kul. Jättekul. Och 2 vanliga videos är tisdag och torsdag. Och 2 vanliga videos tisdag och torsdag, så missa inte dem. Men tack så mycket för att du tittat. Jag hoppas att videon och avsnittet var roligt. Om du tränar på dem här på kanalen, gör det. Jag släpper flera stycken videos i veckan som sagt. Blir fett glad när vi prenumererar. Följ mig på Instagram också. @simonosetta heter jag där. På er som gör det. Ni får ta hand om vad ni ska möta. Tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hoj! God damn!